Hej, det här är Daniel. Snart kommer Patrik, men jag tänkte bara passa på att tipsa om vår nya kurs som heter Vanor som sätter sig. I den så får du lära dig allt du behöver veta för att kunna skapa de vanor du vill ha och göra dig av med de vanor du inte vill ha. Det här är ju inte något som går av sig självt, utan jobbet behöver göras av dig. Men vad du får är en steg-för-steg-process som är enkel att följa och som funkar. Kursen heter alltså Vanor som sätter sig och du kan läsa mer om den på monkeymindset.se vanor. Välkommen till Monkey Mindset. Jag heter Patrik Edblad och jag är beteendevetare och mental tränare. I det här avsnittet vill jag dela med mig av fem strategier som kan hjälpa dig att skapa ditt absolut bästa år någonsin. Som vanligt räcker det dock inte att bara känna till de här strategierna. Idéer är ju faktiskt värdelösa om man inte använder dem. Så för att göra det så enkelt som möjligt för dig att faktiskt använda allt vi kommer att gå igenom i det här avsnittet, så har jag skapat en arbetsbok som du kan använda. Den kan du få helt gratis genom att gå in på monkeymindset.se och bli medlem. Med det sagt tycker jag vi kör igång direkt med den första strategin som är att stärka ditt fundament. Det finns en bra metafor för hur man skapar ett bra liv. Om du vill veta hur hög en byggnad ska bli, kolla på hur djupt man gräver grunden. Om du vill ha ett envåningshus så behövs det inte särskilt mycket jobb på fundamentet. Och om du vill leva ett mediokert liv så behöver du inte tänka så mycket på ditt eget fundament. Men om du vill bygga en mäktig skyskrapa ett meningsfullt liv där du mår bra, presterar på topp och förverkligar din inneboende potential så måste du gräva en djup grund. Du måste vårda ditt fundament. Och som jag ser det består det här fundamentet av fyra olika delar. Hälsosam kost, fysisk aktivitet, ordentlig sömn och någon typ av mental träning. Om du tar hand om de här olika delarna så kommer du att möta varje dag lugn, fokuserad och energisk. Men om du ignorerar dem så kommer du istället att vara stressad, tankspridd och trött. Och det är därför jag alltid rekommenderar att bygga ett starkt fundament. Och det bästa sättet att göra det på är att skapa en vana för varje del av det. Fråga dig själv vilka enkla, dagliga beteenden du skulle kunna utföra för att äta hälsosamt, röra på dig, sova tillräckligt och träna ditt sinne. Det här skulle till exempel kunna vara att äta en grönsak varje lunch, att ta trapporna på jobbet, att ställa ett kvällsalarm för att påminna dig att komma i säng i tid varje kväll och att meditera i två minuter varje morgon. Börja enkelt och hitta sedan flera sätt att hela tiden stärka ditt fundament. Den andra strategin är att välja ditt stora mål. Det här är en idé som jag har lånat av författarna Gary Keller och Jay Papasan. I sin bok “The One Thing” beskriver de vad de kallar för fokuseringsfrågan. Vad är den enda sak du skulle kunna göra så att allt annat blir enklare eller onödigt att göra? Den här frågan är väldigt användbar när det kommer till att sätta mål, för att den tvingar dig att svara på vilken din största prioritet faktiskt är. Om du var tvungen att välja ett enda mål att uppnå det närmaste året, vilket skulle det då vara? Vad skulle ha störst positiv inverkan på ditt liv om du lyckades utföra det? Skriv ner det målet och planera sedan in de vanor du behöver utföra varje dag för att nå dit. För mig personligen så kommer mitt stora mål i år att vara ett företagsmål. Jag och Daniel kommer under våren att lansera vår medlemssida för företag, Monkey Mindset Flow. Mitt stora mål är enkelt. Jag vill få hundra företag att gå med i det programmet. Det här är mitt absolut viktigaste mål just nu eftersom det kommer göra det möjligt för oss att återinvestera pengar, växa vårt företag och hjälpa allt fler människor må, fungera och prestera bättre. Vilket är vårt företags vision. För att nå det här målet så krävs att vi skapar en ruskigt bra tjänst och att de organisationer som är intresserade får höra talas om den. Jag behöver alltså dela min tid mellan att producera väldigt bra kurser och att marknadsföra dem. Så för att se till att det verkligen blir gjort har jag planerat in tre dagliga 90 minuters block av djupt, ostört arbete där jag fokuserar enbart på de här sakerna. De tre arbetsblocken är mina vanor som förhoppningsvis ska leda till mitt stora mål. Men det här är såklart bara ett exempel. Ditt stora mål och dina vanor kommer troligen att se väldigt annorlunda ut. Det här behöver absolut inte vara ett mål som har med företagande eller karriär att göra. Det kan lika gärna handla om egenvård, personlig utveckling, relationen till dina barnbarn eller något helt annat. Det viktiga är att du klargör ditt stora mål och planerar in de vanor som tar dig dit. Sedan gäller det såklart att skapa utrymme för de här vanorna. Och det är därför som den tredje strategin är att skydda din tid. I vardagen glömmer vi ofta bort det, men vår tid är tveklöst vår mest värdefulla resurs. Till skillnad från till exempel pengar så är den ju inte förnybar. Du kan alltid få mer pengar, men du kan aldrig få mer tid. Och ändå är vi oftast mycket mer noggranna med våra pengar än vad vi är med vår tid. Om någon försöker ta våra pengar, då är vi väldigt beskyddande om dem. Men om någon försöker ta våran tid, så tvekar vi inte att ge bort den. Och om du vill ha ditt bästa år någonsin, så måste du aktivt arbeta emot den här tendensen. Du har helt enkelt inte råd att hela tiden ge bort din mest värdefulla resurs. Du måste påminna dig om hur värdefull den är och ge den det beskydd den förtjänar. Det är det enda sättet att göra betydande framsteg mot ditt stora mål och hela tiden stärka ditt fundament. Så istället för att försöka få mer gjort på mindre tid, fokusera på att bara få det mest viktiga gjort. Och kapa bort allt annat. Några sätt du kan göra det här på är till exempel att minska din TV-tid, begränsa ditt internetanvändande, ta bort appar och aviseringar från din mobil, Kolla mejlen bara en gång om dagen. Och minska dina åtaganden. Bli bra på att säga nej. Och var stolt över din förmåga att skydda din värdefulla tid. Den fjärde strategin jag vill föreslå är att designa din omgivning. Och det här är en idé som jag redan har pratat om i avsnitt 92. Men den är så viktig att den är värd att nämnas igen. För även om vi inte tänker på det, så har vår omgivning en enormt stor inverkan på vårt beteende. Om du har kakor på köksbordet så är det sannolikt att du äter dem. Om du har en fjärrkontroll på vardagsrumsbordet så är det sannolikt att du kommer att titta på TV. Om du sover med din mobil bredvid sängen så kommer det sannolikt att plocka upp och använda den det första du gör på morgonen. Man kan säga att vi formar vår omgivning och sen så formar vår omgivning oss. Så det du behöver fråga dig är om din omgivning stöttar de beteenden du vill ha. Gör den det enkelt för dig att stärka ditt fundament och utföra de vanor som leder till ditt stora mål? Eller arbetar den istället emot dig och leder dig in i distraktioner och bort från det som är viktigt? Fundera på det här. Och designa sedan din omgivning genom att göra dina önskade beteenden så enkla som möjligt att göra. Och dina oönskade beteenden så svåra som möjligt att göra. Om du till exempel vill sova bättre så kan du förbjuda alla typer av skärmar i ditt sovrum och lägga en bra bok på ditt nattduksbord. Om du vill äta mindre så kan du byta ut dina stora tallrikar mot en mindre variant. Eller om du vill lära dig mer så kan du byta ut spel mot utbildningsappar i din telefon. Se till att din omgivning hela tiden knuffar dig i rätt riktning, så kommer allt att gå mycket enklare. Och den femte och sista strategin jag vill tipsa om är att mäta dina framsteg. För oavsett vilken förändring du vill skapa så kommer det att öka dina chanser betydligt om du mäter det du gör. Om du inte gör det så kommer du att famla i mörker. Du kommer inte att veta om det går bra, och det kommer att göra det väldigt svårt att skapa motivation. Och du kommer heller inte veta om det går dåligt, och det kommer att göra det väldigt svårt att klargöra vilka hinder som är i vägen och hitta vägar runt dem. Så skapa ett system för att hela tiden mäta dina framsteg. Jag personligen gör det här genom att kryssa för mina dagliga vanor i en vanekalender så fort jag utför dem. Sen kikar jag igenom alla mina kryss en gång i veckan, firar mina framsteg och analyserar vad som gått snett så att jag kan få ett bättre resultat nästa vecka. Kanske märker jag att jag behöver bli bättre på att skydda min tid. Eller så kanske jag behöver göra en förändring i min omgivning. Genom att kontinuerligt följa upp mina vanor på det här sättet ser jag till att mitt fundament hela tiden blir starkare och att jag kontinuerligt gör framsteg mot mitt stora mål. Nu kör vi en sammanfattning. Det här avsnittet handlade om fem strategier till ditt bästa år någonsin. Strategi nummer ett var att stärka ditt fundament. Och det här kan du göra genom att skapa en lämplig vana till varje del av fundamentet. Hälsosam kost, fysisk aktivitet, ordentlig sömn och någon form av mental träning. Strategi nummer två var att välja ditt stora mål. Besvara frågan “Vad är den enda sak du skulle kunna göra, så att allt annat blir enklare eller onödigt att göra?”. Och Planera sedan in de dagliga vanor som tar dig till det här målet. Strategi nummer tre var att skydda din tid. Din tid är din mest värdefulla resurs, så ge den det beskydd den förtjänar. Fokusera på att bara få det mest viktiga gjort och kapa bort allt annat. Strategi nummer fyra var att designa din omgivning. Gör dina önskade beteenden så enkla som möjligt och dina oönskade beteenden så svåra som möjligt. Och Strategi nummer 5 var att mäta dina framsteg så att du kan fira det som går bra och förändra det som går snett. Jag hoppas att du gillade det här avsnittet och att du är taggad på att pröva strategierna. Som jag nämnde i början så har jag skapat en arbetsbok du kan använda för att göra det. Den får du helt gratis genom att gå in på monkeymindset.se och bli medlem. Då får du dessutom vårt 30-dagarsprogram i mental träning och vår vanekalender som du kan använda för att mäta dina framsteg. Tusen tack för att du har lyssnat. Vi hörs snart igen.